3440 som ni ser där är lika med ax upphöjt till 2 multiplicerar med 6 minus x i parentes. Där a är större än 0. Begränsar tillsammans med x-axeln ett område med arean 18 arean enheter. Bestäm a och rita kurvan för det funna a-värdet. Ange eventuella maximi och minimipunkter. Okej. Så. Vad vi kan göra här nu då är att vi sätter att n när y är lika med 0. Alltså så att den begränsar på riktigt. Så när är det där? Så har vi ax upphöjt till 2. Multiplicerar med 6 minus x. Är lika med 0. Så får vi ax upphöjt till 2 är lika med 0. Så 6 minus x är lika med 0. Så har vi x är lika med 6. Och x är lika med 0. Så vi har två värde. Okej? Då har vi integral av, om jag multiplicerar en x upphöjt till 2, men a behåller jag ute, så har jag 6x upphöjt till 2 multiplicerar med x upphöjt till 3. Dx från 0 till 6. Då har vi a där. Den kan stanna ute. Vi gör så. Så har vi 6x upphöjt till 3 dividerar med 3. Så tar vi x upphöjt till 4 dividerar med 4. Det blir 0 till 6. Det skulle vara lika med 18 större arma. Ja. Och då har vi a. Stort parentes har vi där nu då. 6 multiplicerar, eller det blir 2. Just det, det blir 2 istället. 2 multiplicerar med 6 upphöjt till 3. Subtraherar med 6 upphöjt till 4. Dividerar med 4. Så, är lika med 18. 0 har inget betydelse just nu. Så har vi 18, 36a. Är det? Nej, förlåt. Aj. Det är väl inte. 6 upphöjt till 3 är inte 18, förlåt. 2 multiplicerar med 6 upphöjt till 3. Det är 432. Så 432. A. Subtraherar med. Nej, jag gör inte det. Det räcker så. Subtraherar med 6. 6 upphöjt till 4. Dividerar med 4. 432. Nej, 324. Är lika med 18. Så 432. Subtraherar med 324. Så har vi 108. Så har vi A. 108A. Är lika med 18. Dividerar vi båda led med 108. Hoppas att ni ser fortfarande. Så har vi A. Är lika med. Ja, det kan vi titta. 108 dividerar med 18. Vi provar där. Då fick vi 6. Så det betyder om vi tar det med 18. Det med 18. Så får vi en sjättedel. A är en sjättedel. Då har vi A är lika med en sjättedel. Då sätter vi in i nu då. I är lika med en sjättedel. X upphöjt till 2. Multiplicerar med 6 minus x i parentes. Så. Och det skulle vi titta på. Maximi och minimi på den. Så om vi. Om vi. Där y' på denna då. Y' är lika med. Om jag förlänger, multiplicerar in den så har jag x upphöjt till 2. Alltså 6 dividerar med 6 blir det 1. Så har vi subtraherat med x upphöjt till 3.
blivit där med 6. Så i princip den är 2x det här med 3x upp till 2 dividerat med 6. Alltså en halv x upp till 2. Och den här skulle vara lika med 0. Så har vi 2x subtraherar med 0,5. X upp till 2 är lika med 0. Då har vi x. Har vi 2 subtraherar med 0,5. X är lika med 0. Det finns 2. X sub 1 är lika med 0. Och x sub 2. Inte x sub 2 än. Vi läser först. 2 subtraherar med 0,5. X är lika med 0. Så 0,5x är lika med 2. Så det måste vara x sub 2 är lika med 4. Därför 2 dividerat med 0,5 är 4. Så vi har 2 som vi ska testa. Så om vi tar y prim. I bis menar jag så har vi 2. Så tar det här med 0,5x. Då har vi bara x. Den här. 2 så tar det här med 0,5 multiplicerat med 2 är 1. Och det blir x. Så ska vi titta. När x är 0. Så har vi. I bis. 0. Så har vi större än 0. Alltså från liten. Till. Alltså från positiv till negativ. Så har vi minimi. Vi skulle leta efter. Ange eventuella maximi och minimipunkter. Så när x minimipunkt och maximipunkt. Den ska vi titta. Så när x är 0, då har vi minimipunkt. Okej? I bis 4, så har vi 4 där, ska vi titta. Så 2 minus 4 är mindre än 0. Så från stor eller från positiv till negativ så har vi maximum. Så har vi 4 där. Så ska vi titta nu när i av 0 har den här nu som vi ska använda den. Så har vi 0. Det är den 0. Så i av 4. Så har vi 16. Så där är med 64 dividerat med 6. Vad blir det då? 16. Så där är med 64 dividerat med 6. 5 och en tredjedel. 5 och en tredjedel. Eller 16 tredjedelar. Så 16 tredjedelar. Som vi ska titta i vår miniräknare också. Genom att ta graf. Skulle göra det. Så har vi meny där. Jag fixar innan jag visar. Så att det blir inte för lång video. Här är grafen. Funktionen x upp till 2 subtraherar med x upp till 3 dividerat med 6. X är. Som ni ser där nu, så har vi minimi där när x är 0. Och det är maximi, så ska vi fm och max. Nu ska vi titta. Om vi fick den. 5,333. Precis, 5 och en tredjedel. Då har vi där redan 16 tredjedelar.